Hur kan du? Ja. Höst är en frukt som inte finns. Hur menar du nu? I alla dessa år har regeringen försökt tvinga på oss att detta bizarra djur skulle leva i vårt samhälle. Men du fattar väl att du inte kan göra. Så du menar att jag har ridit på en frukt i nästan 2 år nu? Ja. Ja, det har du. Va? Menar du att häst, att djuret häst skulle vara en frukt? Ja, det är också. Ja, men vad menar du nu? Vad menar du nu? Jag menar fortfarande att höst är en frukt som inte finns. Ja, men herregud, Kalle! Ta kör! Du kan inte vara så där, hej! Kalle! Oh my god! Alla vet ju att hästar finns. Hästar kan omöjligt vara en frukt som inte finns. Vad är det du står och säger där nu? Fy skäms på dig. Men nu ska du få för att du tror. För att du tror på detta bizarra djuret. Hästar. Nu ska du allt få. Nej, vad gör du? Kom inte på vad jag kallar. Stå inte, Kalle, nej, snälla. Nej, ta mig inte. Snälla, ta mig inte. Här ska du få Kalle för att du tror på hästar.